Lo tocco di qua veramente cargo che. Ping makes all the fucking difference, man. Hi. Nice try, man. Mission spray. 爆弾が解除された. Fuck. Jag håller här om du tar den bak. Jag kan nöja mig. Destroy him, he's in Mundo Hall. Oh my god. Oh my god. Väldigt bra. Wow, Kim. Kim and his nades. Kim and his fucking nades. Fan och flöjtas. Mista bara 41 poäng då, inte så galet.